Mitt namn är Andreas och idag är första PRP-behandlingen för skägg. Under väldigt lång tid har jag trott att jag inte alls har kunnat fått någon skäggväxt. Och den har varit väldigt gles och väldigt icke-befintlig. Jag har haft typ bara lite grann här. Sen ju äldre man blir desto mer påminner åldern sig också. Och man märker av att man börjar bli lite tonhårig. Jag vill förbättra mina möjligheter. Och då gjorde man en till eftersökning och kom in på just det här med PRP-behandlingen. Och det är en metod som är väldigt naturlig och som jag känner liksom att det här är någonting som jag vill utforska just för att ge mig själv den bästa möjligheten.